Nu ska jag åka och hämta upp en ung man som heter Josef Barkenbom. Jag skulle vilja kalla honom för att vara äventyrare och Jesusfreak. Nu ska vi då få lyssna på honom, hur han har levt sitt liv både i ett äventyr och tillsammans med Jesus. I det här programmet får du vara med på en resa i människors liv. Genom att ta våra gäster och köra en sväng i spännande bilar så söker vi efter vändpunkten och bränslet som får människor att gå de där extra milen. Jag heter Per Åkvist. Det här är I framsätet. Nu kör vi! Josef, välkommen! Tack så mycket! Hej! Kul att se dig! Nu ska vi köra en sväng i den här bilen idag. Underbart! Ja, men visst är det fina linjer? Skitschysst alltså! Den vilken bil! XR, va? Så att det är lite lyxigare då med lädersäten och läderinredning överallt. Ja, fattar. Ja, den här är ju underbar alltså. Jag kan tänka mig Josef Barkenbom köra omkring i Los Angeles. Ja, ja, du kan det. Det är bra. Ja, ja, men det... ja det är bra. Idag sitter jag i en Mercury Cougar från 1970. Som du ser så är det en cabriolet som har ett mjukt tygtak. Motorn är en 351 på 5,7 liter som har 275 friska hästkrafter. Vi har också en FMX trestegs automatlåda. Det här är alltså Mercurys svar på Mustang som då kom ut med en hel del mycket lyxigare detaljer. Det är en typisk bil för tidigt 70-tal. Du ser de fällbara luckorna över strålkastarna och den guldbruna färgen. Josef, vad jag vet om dig så... ja, du har varit en äventyrare hela ditt liv, va? Ja, absolut. Eller jag gillar äventyr. Ja. Ja. Alltid trott på Gud, i stort sett. Ja, det ska man absolut säga. Jag är ju uppvuxen med föräldrar som tror på Jesus. Och jag har sett under och tecken mirakler hela mitt liv. Alltid hört om att Gud hör bön och att Gud svarar när man ber och har bett... Så jag har nog alltid trott på Gud, absolut. Men det betyder ju inte att man har en relation med Gud eller att man följer Jesus eller sådär. Jag var sån att jag, eftersom jag trodde på Gud så stod jag upp för min tro. Och tyckte ju att ingen skulle sätta sig på mig. Så att när folk retade mig lite grann för att jag var troende eller sa någonting. Då slog jag ner dem och så fick jag respekt för att jag var stark och kunde stå upp för mig själv. Sådär. Vilket jag insåg då att... Såhär, du slog ner dem? Ja, ja, jag var i mycket slagsmål och sådär som... Så i högstadiet sådär. Och blev en liten värsting under de åren. Även om det var små problem. Jag var en litet barn med små problem. Alltså. Så var det ändå så att jag hade väldigt mycket energi. Och mina föräldrar fick mycket samtal från lärare och sådär. Men jag hade hela tiden en tro på Gud. Så även fast jag inte liksom ville tro på Gud. Och inte ville gå i kyrkan eller du vet klassas som en kristen. Så stod jag ju upp för att, du vet, pappa var pastor och jag, Gud finns på riktigt, men liksom, är du taskig, då nitar jag dig. Så. Jag insåg att om jag nu tror på Jesus, då måste jag ju följa Jesus. Försöka i alla fall följa Jesus. Ja, du kom dit. Ja, jag tänkte så här, jag är till och med korkad om jag inte gör det. För att om Gud är god och han älskar mig och han vill mitt bästa, då är jag ju dum om jag inte lyder honom eller lyssnar på hans råd. Liksom. Jag bara, okej, nu ska jag börja lita på Jesus liksom, så här, och börja följa Jesus. Så då börjar jag bara läsa Bibeln och försöka på något sätt göra det som står där. Då märkte jag ju att jag fick frid på insidan. Liksom. Något hände inom mig och jag började engagera mig i kyrkan och så började jag hjälpa lite tonåringar som var yngre än mig. Vid denna punkten, så när du fick din egen relation med Herren, det var där ditt äventyr började. Ja, det skulle jag säga. Jag tycker det är ju ett äventyr att lita på Gud och att
Jag menar, jag kommer ihåg när jag skulle be för, du vet, lägga mina händer och be för någon så här, en polare. Och jag bara, det var ju ett äventyr och bara, kommer Gud göra någonting? Vad händer? Vågar jag det här? Vågar jag stå upp för det här? Lärjungarna som följde Jesus, ja, de skulle lägga sina händer på de sjuka och göra dem friska. Ja. Och när jag läste det, då tänkte jag, om det här kan hända de här, varför? Och då kan det hända mig också. Så då när jag bad då, så här, men det kunde vara en kompis som, ja men du vet, hade huvudvärk typ. Så här. Ja, just det. Och jag bara, men då ber vi för det. Och så då la jag min hand på hans axel och så sa jag, Jesu namn, bli helad. Och jag började göra det, och ju mer jag började göra det, ju mer såg jag att Gud gjorde under och tecken. Jag menar, jag bad för en tjej en gång på, det här var när jag var ungdomsled, eller jag hjälpte till i kyrkan. Det var en tonårstjej som hade tinnitus. Mm. Så jag säger till de andra, nu ber vi för henne. Liksom, så vi lägger våra händer på henne, och veckan efter så kommer hon och så säger hon, jag har ingen tinnitus längre. Det låter ju hur enkelt som helst. Är det så enkelt? Ja, det är, på ett sätt ja, så är det ju så enkelt. Jag menar, det är inte jag som gör miraklet, det är Jesus som gör miraklet. Men ja, det är jag som ber och det är jag som lägger mina händer. Coolt. Och det var det som... Alltså, som funkar det för alla? 100%. Det kan vem som helst göra det? Alla som tror på Jesus och följer Jesus kan göra det. Det är häftigt. Det är ju helt... Amen. Och det var det här jag märkte. Och det var det här som fick mig att bara, tjena, det är ju på riktigt, det här funkar ju liksom. Alla de här storiesarna jag har hört hela mitt liv, det blev på något sätt, det blev verklighet i mitt eget liv. När jag själv började praktisera och gå ut i tro. Och inte bara tro att Jesus finns där någonstans, utan att Jesus, att Jesus är med mig och att jag kan få det här i mitt liv. Ja. Visst var det så att du bodde i Amerika några år också? Ja, jag bodde i Kalifornien. Ja, LA-kille. Absolut. Ah. Ja. Jag först pluggade bara lite grann. Jag hade varit ungdomspastor ett gäng år i Life Center och i Life Center Västerås i Pingstkyrkan Jönköping. Och kände väl att så här, jag vill bo i USA, jag behöver lära mig engelska, jag vill kunna predika på engelska. Så jag kände en kallelse liksom, att jag måste kunna engelska. Så då flyttade jag dit och så pluggade jag lite grann och sen efter ett år så började jag jobba i en kyrka. Och sen så var jag med, faktiskt med och startade en kyrka i Beverly Hills. Ja, det här är ju intressant. Du startade en kyrka i Beverly Hills. Ja, så jag var med i ett bibelstudie med en pastor som heter Judah Smith. Ja, som hade ett bibelstudie. Jag kände till honom lite grann så jag började gå på det. Vi var 20 pers, typ sådär. 20-40 personer. Och sen blev det att fler och fler människor började komma. Och till slut så blev det en kyrka. Första lovsångsteamet var jag och på en gitarr och en annan kille som körde på keyboard. Och i ett ballroom i Beverly Hills. Oh, vad härligt. För ett gäng hundra människor. Och okay. Det var väl en 400-500 då. Och sen så idag är... Ja, på två år så bara blir det en 1000 pers liksom. Ja, du säger. Ja. Och då i Beverly Hills, det är mycket celebrities som kommer? Nej, men vi började dra igång och helt plötsligt så hade vi Kardashians i kyrkan och Justin Bieber och Selena Gomez. Så det blev ganska konstigt på ett sätt, för att alla de här människorna som är jättekända står framför en när man leder lovsång. Men de är ju vanliga människor som alla andra, men det är klart, det finns ju något speciellt just det där med Hollywood och att det influerar ju väldigt, väldigt mycket runt om i världen. Precis. Här har du en möjlighet att influera människor som är de mest inflytelserika i hela världen. Ja, men så. Det är starkt. Och där behöver kyrkan finnas. Det är ett äventyr. Ja, ja. Jo, det är ett äventyr. Ja. Och Jesus är ju för alla, va? Och oavsett om du är liksom Justin Bieber eller vem som helst, så är ju Jesus för alla. Och, ja, så är det. Och alla är behov av Gud, oavsett hur mycket pengar du har på kontot eller hur lite du har, så alla behöver Jesus. Efter en tid i Los Angeles och kändiskyrkan, kan vi kalla det? Ja, det var det lite faktiskt. Så kommer du tillbaka till Sverige? Ja. Hur hände det? Jag saknade Sverige. Jag älskar ju Sverige och sådär. Och har liksom haft en kallelse, eller jag har upplevt en kallelse att
hjälpa tonåringar, jobba med ungdomar, att, nej, men att nå människor som inte går i kyrkan. Ja, och gör du det i Sverige idag? Ja, det skulle jag säga, absolut. Just nu så reser jag ju runt och predikar. Ja. Och sen hostar jag nu en tv-show på Radio Hope. Okay. Så varje morgon så har vi en radioshow som går ut i massa olika stationer utom i hela Sverige. Ja, just. Och sen är jag engagerad i olika kyrkor, hjälper olika kyrkor, både med att predika, men även hur de kan tänka kring ungdomar och ungdomsarbete, ungdomsgård och sådär. Och du bor vart då någonstans? Bor i Stockholm. Så du från LA till Stockholm, ja. Och nu full fart med evangeliet i Sverige. Om du kunde gå tillbaka till din egen barn- och ungdomstid och ge dig själv ett råd för framtiden, vad skulle det vara? Det hade varit att inte vara så känslostyrd, utan tro, alltså lita på Jesus liksom. När du på väg ut i ditt vuxna liv och ditt äventyr börjar, har du ett råd till människor runt omkring som bryr sig om dig och vill se att du lyckas? Vad ska de människorna göra? Jag tror de ska våga låta en testa. Okay. Alltså våga låta en blomstra, eller alltså både lyckas och misslyckas liksom. Och finnas där. Alltså det har jag haft, alltså förmånen haft i mitt liv, att haft liksom några personer som har varit där. Våga ge människor frihet att göra rätt och fel och så stå där som en mentor. Precis. Ja, yes. Ja, det är bra. Du säger att du har känt Jesus hela ditt liv. Mm. Men om vi har någon som ser på det här programmet som inte känner Jesus. Yeah. Hur gör man? Hur lär man känna Jesus? Det första du ska göra är att fråga: varför tror du det du tror på idag? Det tror jag är väldigt viktigt. Och jag tror ju att Gud är på riktigt. Jag tror att han finns där och han tål att prövas. Så du kan, där du sitter just nu, så kan du faktiskt be till Gud. Men du kan även hitta en bibel och börja läsa om Jesus. Och börja söka: varför tror du det du tror på? Och vem är Jesus? Jag tror att det är det som är nyckeln till att hitta Gud, det är Jesus. Och när du börjar söka Jesus så kommer du finna honom. Och jag skulle bara uppmuntra dig att kanske prata med någon kristen. Kanske bara be där du sitter just nu. Eller hitta en bibel, gå in på nätet och börja läsa om Jesus i evangelierna. Så kommer du se att du kommer bli förälskad i Jesus. Det är jag helt övertygad om. Så om du vill så får du jättegärna be efter mig en bön. Där du ber och säger: Gud, om du finns, Jesus, jag vill ha med dig att göra. Så be efter mig: Jesus, jag vill tro på dig. Jesus, jag vill följa dig. Jesus, jag behöver dig i mitt liv. Jag tror på dig och jag vill följa dig. Tack för att du dog för mig och att du uppstod för mig. Jag tackar dig för det i Jesu namn. När du ber den här lilla enkla bönen, ja, då börjar någonting helt nytt i ditt liv. Det är viktigt att du lär känna Gud. Om du inte har en bibel så vill jag ge dig en. Gå online på himlentv7.se/Jesus. Nästa vecka är jag tillbaka med en ny och spännande gäst. Häng med!